Hej, Ann-Charlotte här från Craftspace. Idag tänkte jag visa lite hur jag brukar leka med färg. För mig är det ett sätt att meditera lite och bara testa lite olika färger. Jag får väl erkänna att jag älskar att köpa nya färger och testa dem tillsammans. Och ofta brukar jag ta lite olika, en röd, en blå och en gul tillsammans med svart och vit och sen testa och se vad som händer när man blandar dem. Till exempel har jag här gjort, då gör jag också lite olika små provbitar. Jag vet inte vad man swatches säger man ju. Så jag blandar helt enkelt och målar upp olika nyanser av mina färgblandningar. Och sen är jag väldigt duktig och skriver på baksidan vad jag har valt för färg. Som till exempel den här, väldigt ljusa, det är en ftalogrön, en turkos, en Mars Black och titanvit. Och då har jag fått fram den här, den går ju få liksom i olika nyanser. Jag har säkert fler varianter med samma, ja precis. Den här är lite orange också. Jag kan visa lite snabbt här. Så där har jag den och då har vi redan så mycket rött och blått här, så vi kanske vill ha in en gul istället. Då kan jag ta den här och tänka, funkar den? Jag tyckte inte den kändes tillräckligt klar i färgen, så den vill jag inte ha. Lila vill jag inte ha, kanske en ljusare rosa variant. Tillsammans med det där skulle vara fint om jag skulle fortsätta måla på den. Ja, men så använder jag dem i alla fall. Men nu tänkte jag att jag skulle göra lite swatches. Den här gången ville jag testa lite vita, alltså pastelliga vita färger. Så jag har faktiskt en buff titanvit som är en slags beige. Jag tar också vanlig titanvit, tänkte jag. Men sen har jag då en gul, en kadmiumgul, kadmiumröd, en indigo och sen lite Payne's Grey. Tänkte jag skulle se om jag kunde få till lite snöfärger. Och sen har jag då en hel bunt med papper här.